Universella lagar för mänskligheten. Lagen om att ge och ta emot. Hela universum handlar om ett samspel mellan att ge och ta emot. Att ge och ta emot är samma sak beroende på perspektiv. Om ingen ger finns inget att ta emot och då stannar flödet. När du ger så ska du ge för att du vill ge och inte för att du måste. På det sättet kommer du också att få, men troligen från helt annat håll. Ge helt utan förväntan att du ska få något tillbaka och ge för att du vill ge. Var glad och tacksam över att du kan ge och gläds även med den som tar emot. Det enklaste sättet att få det du vill ha, det är att hjälpa andra att få det de vill ha. Den principen fungerar på alla nivåer, som grupper, företag, föreningar eller enskilda människor. Om du vill vara omtyckt och ha beröm, visa att du tycker om andra och ge beröm. Vill du ha kramar, ge kramar. Vill du ha pengar, ge pengar. Det fungerar med allt. Orsaken till att det fungerar på det här sättet, det är att allt är energi. Lika energi attraherar lika. Och när vi sänder ut energi, attraherar vi samma energi som vi sänder ut. Vissa säger att vi inte har något att ge, men vi har alltid något vi kan ge. Vi kan ge av det vi har. Och något som vi alla har, det är tid. Och det kan i flera fall vara ett av det finaste vi kan ge. Därför kan vi alla ge på något sätt. När du får, då ska du tacksamt ta emot och säga tack. Om du säger att det där behöver inte jag, då stoppar du flödet. Eftersom ge och ta emot är samma sak. Håll flödet öppet genom att tacksamt ta emot. Ge med glädje och ta emot med tacksamhet. Låt alla du möter känna ett ökat värde av att ha träffat dig. Det kan vara en blick, ett leende, en öppnad dörr eller bara en snäll kommentar. Tänk hur världen skulle bli om den här andan sprider sig. Du kan vara den som börjar genom att du från och med nu ger ett ökat värde till alla du möter.